Åh, han får funnet bar, ja. Ja, det var bare. Har du nok større enn jeg ser nå? Ja, men jeg vet ikke nyklassen, så er det ikke som varje. Men jeg gjør ikke for det. Jag var. Vet att jag var sin favorite så det är Favorite. The part to adventure. Favorite. Shit. Ja. Jag ska ta göra det. Ja. Vi var three. We have 3 manager. Android locker right. Oh yeah. 3 right. Ja, det. Ja. Oh, du kan ju Lugn 4, okej? Så bara 8. Vi tänker kapp. Nej, det kan bara. Nej, så här bara någon gång. Yoshi. Nej, Inte Yoshi. Jag hade han här. Jag kan det. Här försöker du spela det right? Ja, det är Stein. Ja. Tjuren där. Och tjuren det. Alls vill vara där. Vi är inte här. Det är inte det bästa kanaler, ja. Nå, okej, så börjar vi ett. Ska jag få tycka? Yeah! Snöjt den här karriär. Kurva, ja. Ja, och det är också inte så fel. Jag har länge inte spelat 4 spelare i Mario Party. Det är det bästa. Ser ut smart. Man är inte liv. Det är inte Mario Party, det är inte så det där blocket som James och Boxel. Han kan det första, inte kan. Måste mixa. Yeah! Face det bästa. Det bästa i den alltid. Så det är alltså Det slattar. Jag spelar. så det är på andra liga som andra det här. Jag vet inte. Jag tackar Charles. Okej. Det där du ska göra ett mitt namn i mitten. Nej, se. Det var det där. Karriär Yoshi där. Ja, det är inte större snäll. Oh my goodness, jag kommer att flytta. Så det. Ja! Det kommer inte väl till mig. Jag vet inte så där är värre. Det är så inte på sig det är. Åh nej, jag vet inte. Finish! Jag får pil där jag. Yay! Ja. Ja, ett som ska till infors. Andreas man. Okay, proud of me. I know things. I'm gonna do my ass already. Så högt. Vad var det? Damn it, jag tror effekten. With hi-hat, nej. Aj! Jag vet inte, change long roll va? Jag hade inte Jim det så här. Jävlar. Jag ser att du... Ja. Ska ta ner Ja. Ja, sluta. Ja. Jag kan natta dig. Mario Party. Mario Party. Ja, det ser ut. Ja, här. Jag ska lite. Är det andra alltså? Ja. Ja. Jag ska byta din karaktär, definitivt. Fuck Nej, dig. nej! Okej. Ja. Det står awesome! Nej. Det står awesome! Vi är särskilt. Och så lärde jag Hej. och ett. Det är fantastiskt Esbern. Jag är nog så överraskad på att det är... Ja, okej. Fast det handlar också om att Ja, Katjärje! allt som nu ska på. Jag har alltid fått Timo är en chans. Ja, perfekt. Jag fick en sätt. Vi har öppet till annars. Jag fick en från den och så tappade jag. That's enough. Hoppa Jag här. fick 20 gånger section som var in. Yeah! Oj, det är från. Jag fick näck med. Andreas. Det är helt. Ja. Minns du vad det var? Det var... Det är B. Det är hopper. Ah, shit.
Jag sa inte det. Jag klarar inte så kött. Jag är som... Borde haft det såna kontroller med det. Jag tror det. Kroppa igen. Nej, jag tror... Vad har vi här? No! Det är säkert till ändan om man ska... Ja, verkligen. Åh nej! Kom on, ända nu. Come on, y'all! Nej. What? Ah, fuck! Esbern, nej, jag kan ju upp. Så är det huvud alla gånger. Det är bara spela goer, så jag du kan spela stoppa Jag fick också säck. Minst jag fick upp och köra snart. Ja, men vi får hoppa. Jag vet inte på mower drösta en knapp. En knapp. Nu är Jag är också bara att man inte är i marken. Fight mace. Run up pursuit. Nej! Skit! Okej. Jag så det. Jag så. Vi ska bara hoppa och säga. Hoppa, jag knappar. Och så I öklasböllan. Bara så värsta fisk från spaltu Mario Party där vi passar för. Never done. Påskafärg, nej, vart påskafärg? Nej, men sluta ligga sig. We have a fistafär. Ja, fistafär. Come on, räcker det till? Jag ska hoppa i fever. Nej. Jag ska fucka upp, men jag ska helst inte börja upp. Nej. Kalla! Nej. Go away! Okay, there's nothing. Come on, y'all! Nej. Yeah, jag klarar upp. Alltså, är det så vid hon sats på att jag har lite preppet. Yeah, fuck up. Come on, y'all. Yeah, jag ska vinna det till det. För att Steiner är bänken vid mig. Och så... Yeah! Woo! Yeah, Stress, pengar. it's raining money. Literally raining money. Hoppas jag bara inte synar med. Tror du att jag är röd på att spela pengar till mig? Ja, det här... Stödne! 20 kronor! Det här är allt som borde tjäna minst 20% av så jag kunde Esbern nummer 1. So far so good. So good. Här nästa partysynen. Ja, nästa. Det är ju synen av this, men ja. We should mix up. Nej! Keep away. Simon, Mr. Sasha Vitti hade varit fan. Keep away. Jag kan inte börja lägga som Mario, okej? Okej, Esbern, du försvann, du är ofta då. Jag sa det. Det är spännande för Jade, du nästa spel. jag spelar fram. Och för längt fram och lock shit. Okej, gå. Ja. Nej! Färdig för att hoppa på. Nej, Klara! Nej, Klara. Okej. Den spelar ju så. Spotlight. Jag känner inte för sig. Nej, det är sant fel, jag såg inte. Men Jake får ju räkna Jag vet göra så slow motion på den där. Jag missade lite, den gröpte i luften efter. Det gör det. Jag chattar. Allt annat. Såna pengar. Revolution. Nej, kanske inte här. Revolution. Nej, nej! Nej, du känner det. Det är Linda, you're the final hope. Okej. Det känner jag. Snäckla en gång. Ja, okej, som under offense. Okej, let's do this. Du älskar det. Jag trodde att vi alltid inte känt om det. Mario! Tas med här. Åh, Sitter i riksdagen. how sad.
Ja, där. Så är det bara till. Och så är jag ensam att jag hatar spel. Nu kan vi gott det skiten. Coinblock. Vi det kan bara täcka henne fucking. Ja, Men nu är det inte computer så nu kan faktiskt vara party. Jag vill säga att det är akkurat samma att inte köra en här. Alltså, jag men det är ju en Headbacking och samla henne, ja? Nej, jag vet inte. Bitches! Nej! Fett! Okej, varsågod. Nej! Headback! Tack! Fuck it, det är för enda. No, illa! Fuck you! Splatta i mig! No! Jävla gronna! Yeah! No! Wow! Rebecca, Andreas! Go away! Go away! Vi kan bara hoppa. Är det färdigt att slå tippet? No! Go away. Hey. No! Go away! Jag hade tagit ut det. Nej, jag Jag hade sex fucking år. vänta! Jag hade inte tagit varje! Det är så jävla hundpitch. Oh my god, Andreas! Det var... Bussen! Kan du spissa pengar nu? Du kan... Nej, jag hade inte något. Det blir fantastiskt under att det blir Star Steel. Nej! Jag kan inte mycket nightmare det alltså. Det är bara... Det är ganska... Det är där, Inte akkurat det här. Jag hoppas Esbern missar stökt på något. Det är det bästa. Ja, det kan man. Fuck. Det är nog världens pengar. Start, jag vill inte missa pengar. Fuck you! Okej. Nej, så vill det vara en start. Ingen som tänker. Så läcker. Till sig det är bara en sån money hoard. Det är spännande. Ska vi se Klara. I temp är alltid så ju. Yeah! Yeah! You deserve it, man. Kan vi få, vi ser Fajan så här, skiftat boss i blocken så är det Oh my... No! Okej. Nej, Gud, jag glömde vad. det är... Det var pengar för det. Jag hade 20 kronor, inte? Jeps. Det här är mer pengar nu. Aj, där, klart. Idag går så så också var det stickligt med det. Lotta pengar. Bombs away, come on, y'all. Yeah! Så action fall det. Bästa minigame där. Du ska hoppa Vi ska på inte lagt det här kanalen. Det är helt bra. Du ska hoppa dig bomba till en right front, annars så blir Det blir chaos, Andreas. Det blir rena chaos. Jag har spex på spalt. Ja, men inte liksom det som Mario Party. Det är ängsligen. Wow! Oj, no! Go! Nej! Nej! I did! Hoppa, ja! Du hoppar akkurat där. I did! Okej. No! Jag kanske hoppa. Jag kan styra. Försök dit. 5 sekunder. Nej! Nej! Jag är så dåligt. Jag var så nära att hoppa jag och Janne. Breakdance. Jag går bara att ge den värsta. Du tog mig det. Tekniskt så är det en kött. Okej, hör. Jag är klar med. Jag är en trusch. Jag tänker pengar. Jag tycker inte det står det. Jag glad en kött med mig. Bye. Get Hör. You're a money whore. Jag brukar bänken då. Det där är alltid Jerrys spel. Du inte skickar pengar för att stjäla. Spett. Köpa pengar. Inte grabbar. Inte grabbar. Åh, det är jag. Hoppbomb om. Ja, Hoppa.
Liksom om du. Nej, det är ett av de bästa. Nej, det kom så bra. Men. Så var Nej, det måste Jordan. mixa. Man kan... Nej, jag hade till att släppa om hälften. Ja, det var så kasta Du mitt. bara typ siktar ikväll. Så det enda att inte ha punkterna. Men det jag kan inte spela det. Cool. Inte bra, inte. Ja. Fuck it. No! Nej! It's not as spectacular. Åh gud, sjukt det där. Hur var det? Först jag köpte inte från det, jag tips. Nej. Nej. Jag hoppade till att berätta det efter. Jag hoppade. Du tog öst. Det tävlar alltid det. Där. Kan du? Yeah! Är det här? Jag är för jävla va? Jag är för jävla, okej? Jag skiter i alla. Jag är för jävla. Jag är bara renna runt svagt. Jag skiter i vad jag väljer. Okej? Jag ger det första. Här och här. Han har runt. Levi nomineras som heltigaste person. Okej, jag tror att Anna får help. Han har runt att räkna också gott. Vad är det där? Linda? Linda, det var... Oj! What? Fyra saker. Nej. Jag hände vid Esbern, gå ut och så... Fattar det- du? Och boja! Du köpte en köttna från mig och nu är det du här i botten. Var ska jag iväg annars? Jag vet där. Men det är sjukt. Du har pengar Linda. Du kunde väl ryka att för det Esbern. Need a game? Nej. Backup plan. Backup plan. Yes! Nej! Det var så näka pengar. Jag ska unga så knäcka om pengar. Men det ser ut som grönt där. Nej, from zero to hero. Zero to hero. Snackar det så gav. Hej, det är bra. Jag kanske gör det. Det är som Karlsson säger. Ja. Ja, bilden, färgen. SMS så läckra. Puss! From zero to hero. Puss! Det kommer gå där då. Yay! Okej, man kan låta det va? Ha? Shit! Nej, det är nog så... Nu ska jag hand. Jag tror inte jag är så äckligt det. Jag tror inte det är förfärligt. Men det kan gå till just det, ja? Nej! En snöjd! Agler mot mig. Det är därför det är en ständerstein. Är det signer? Vad är det signer? Nej, det är inte. Aj, jag missar agler min pengar! Jag har alltid bara en skott. Det är så där. Ja, då är det äppel. Det är att en som har det i maskapet. Ja, jag tar det som vi inte gör det. Ja, hoppas det så. Och det är så irriterande. Tjena pengar! Aj! Jag missar snägg! Det är inte kött. Jag tror säga, jag hade inte säga. Vilka prova nu. Nej, jag kan nog äta det. No! No! Det finns pengarna. Fuck this. Jag har en chans. Jag brottnar såna. 8 kronor. Jag var så rik! Främst. No! Sluta så nej. Det var lunch i dig. Åh, det är till berget! Jag som kunde No, Esbern. fram. No, Esbern. Så
Så är med det. Jag kan bära ju så jag tror det är all bäsen. Hej, du upp här ju. Nej, men kolla just det var skit. Det visste jag nog att jag tyckte det ska. Jag tror det får vara vanke. Vad Vilken hairpinen. Åh! Vänta, du ska vara klar. Ja. Du bara får en chance time. Och köra för Levi. Du kan få lätt Du är tycker om färre. nej. Chance time! Vill du tänka vi Jag har gått ända bänk i kömmen. Jag har gått ända långt. Men jag kan inte träna du bara skickla väl. Okej, vi får pröva det. En år sedan. Tack för er. Go for it. Nej! Jag skulle gå och tänka. Du tror vi fick vara med? Ja. No! No! Levi massa pengar. Och bra. Nästa var kvar. Ja. Aj, där kör. Du har en kvar nu? Ja, det är jävla gott. Det är att nu har de alltid städat stötten. Ah! Det är ju så pengar. Mario. Du känner mig. Du känner mig jag är en greedy bastard anyway. Fuck the chance time. Sluta runda! Sluta! Jag kan ju vara en lag. Jag hade laget på det här. Please God, no! 50%! Nu är det gott. Nej, inte vill med! Levi! Inte vill med! Yay! Titta på det där fyra sätten att... Esbern, kan du få ett nytt stört? Ja, bärs det är så fått in. Okej. Möjligt inte gusta eller så. Ja. I doje. Han har också... Nej, måste Nej, sånt kan jag Han ska göra. trada Pokémon. Ja. Jag ska säga en Pokémon, jag tror det är så värst. Det är en level. Jag ska svara. Yes! Men du pröva. Sista runda istället. Ett bästa spelspel. Jag prövade en här för sjukt. Ja, det var Ska det. du vet, ska du vet. Man ska färra allt punkter som möter Fletcher Music. Han ser en lead och spelar alltid 9 utan att lead. Du ska fanta allt. Ja. Vi går faktiskt blockera det så mycket. Det är ganska... Jag spelar med Show där. Nej, det är väl intensivt. Nej, det är Show där, det är det sista. Vad är det här som är namn? Va? Det är sådana som ett. Ega move. Det du ska nå. 3 slag! Vi hade kört 3, alltså det är inte för fan säkert. Kom till mig. Han har ordentligt redan. Han är 100%. Nej! Okej, me and you bitch. Nej, men ja, det är spänt sagt. Alltså jag sa hit som rätt. Okej, kan jag? Jag tror det är... Ja, det är så pick. Det är faktiskt Fireman Shame det gick första. Jag tror på hjärnan här är det så löjt. Men Okej. okej. Stars? Ja, nu är det spännande. Det är spännande. Men Pink Guy? Boom! Damn! Ja, du försöker inte. Och även, what? In your face! Damn it! Nu är det jävla. Det är tur. Du vinner det, du bara pengar. Yay! Pengar han avstöker att spela. Fuck. Jag ser squished med tänket här. Okej, Mario. Jag är också helt långsamt. Jag tror Det är afton. Det är så. Det är true. Va? Levan. Okej. Det är pengar. Superstar is... Nej, så tror jag nu. Så är det spännande. Jag vann. For the game Alla väl business. jävla. Vi tar oss ett minut. Jag vann. Titt upp då. Och så följde det kom. Until next time, Levi. Until
Next So time. next. Det är så jobbigt. Jaha! Det är känd för Yoshi's Island crowd. Okej. Så där. Jag säger pengarna för att göra gott igen då. Sitter med en nös så går vi. Andreas.